Det här huset har stått ute i Valåkra och Drageryd nordväst om Högsby. Ja, just det. Ja, det har stått i Valåkra by. Ja, och de sista som ägde det var väl bröderna Ivarsson. Bröderna Ivarsson, ja. Och de skänkte det till hembygdsföreningen också. Och likadant så var ju Vistusboden därifrån Valåkra också. Ja, så de här två byggnaderna hör ju ihop på sitt sätt. Och det här huset är ju med en stor samlingssal eller ett stort rum, kök. Och sen har vi ett litet rum, sånt här som undantagsstuga eller rum, va. Då de blev äldre så fick de sitt och inte orkade med att jobba på gården, så fick han vara där, den förre ägaren om man säger så. Så han bodde ju här, och då på den tiden så var det ju, dörren är ju omgjord nu, så det är ju en hel dörr. Men då var det ju två dörrar, så den undre dörren var ju stängd och han stod och inspekterade vad som hände och skedde i byn. Som jag har fått berättas för mig, va. Och sen inuti det var ju många personer som bodde, jag tror det var 11-12 stycken som tillhörde det här huset en gång till. Och sen hade de pigor och sånt till hjälp, så de bodde på övervåningen. Det är ju ganska stora utrymme på övervåningen också. Ja. Så där uppe hade väl varit roligt om kvällarna med dans och sånt där. Det var ju en riktig bondstuga. Så det var ju inte så att det var något torp, utan det var ju en riktig bondgårds, en stor mangård kan man säga. Det kan man tycka är litet idag, men på den tiden så var det ju helt normalt. Så. Och det är ju flyttat hit som sagt. Jag tror det var klart här 1970. Ja, de byggdes ju med hjälp av det var några pojkar som var arbetslösa då. Något projekt. Projektanställning, va. Den här och sen Dragerydstugan också var ju likadant. Och senare så blev ju smedjan under dem. Samma också. Ja. De andra stugorna har väl hembygdsföreningen byggt upp själva med hjälp av någon byggmästare. Så här på Gårdsplan framför i dagens läge så brukar det firas svenska flaggans dag har vi här. Som är välbesökt vid vissa tillfällen. Så nu är vi inne i stora rummet här. Och framför oss har vi en stol med en säng som är bäddbar. Som man drar ut, va. Efter väggen här på den långsidan så var det en hel soffa. Men den finns ju inte kvar. Det är synd. För den gick väl på hela vägen som de bodde i då. Det var väl väggfast? Ja, det var väggfast. Och här finns ju en tavla då som talar om hustomterna på Valåkra by. Kommer vi in i köket här. Och där är ju samma som i Stenholmska huset. En spishäll som de eldade på, och det skedde ju med grytor och trefas. Samt en ugn där till att baka bröd i det. Skulle tippa på 7-8 brödkakor går nog in där i den. Och de förvarades ju sen i någon säbinge någonstans för att behålla sina grejer. Och sen har du köksrustning.
Nu kommer vi in i det här undantagsrummet. Och sen är du i ett sånt här hus, det fanns ju inga bekvämligheter. Det var ju en brunn ute, de hämtade sitt vatten och dasset var ju ute plats. Så på vintern så var det ju skönt, då hade den väl brått antagligen. Så här inne var väl piggkammaren kan man säga. Där bodde de anställda. Nu är det ju utav mejerivaror, höll jag på att säga, separatorer och dylikt. Smörkärnor, fläskbaljor och salta tunnor, vävstol på plats. Och det är ju grejer som har med tygtillverkning att göra, med spinning och kadning och sånt med lin och linberedning. Det är ju väldigt fin. Den här är ju en rörspis, eller är det inte det? Ja. Det är ju väldigt fin för att vara här uppe på övervåningen. Ja. Det är ju sådana här med värmekanaler på sidorna. Det är ju typ en kakelugn. Det är ju som en mellanting mellan kakelugn och öppen spis kan man säga.